Game Gamer. I utkanten av den lilla staden låg ett hus i en förfallen trädgård. Huset kallades Villa Villekulla. I det hade ingen bott på väldigt länge. I trädgården bredvid låg ett annat hus, och i det huset bodde Tommy och Annika med sin mamma och pappa. Tommy och Annika var två snälla och väluppfostrade barn, som alltid var välkammade och inte bet på naglarna. De lekte ofta snällt med varandra i trädgården, och även om de hade roligt tillsammans så önskade de ibland att de hade en lekkamrat. De stod ofta vid staketet och tittade längtansfullt mot Villa Villekulla. Så fånigt att ingen kan flytta in i det där huset. Ja, någon med barn som är så där en 9 år. Men så en dag fick de se något märkligt. Titta, Tommy. Det står en häst på verandan till det gamla huset. Rätt som det var, klev en liten flicka ut på verandan. Hennes hår hade samma färg som en morot och var flätat i två hårda flätor som stod rakt ut. Hennes näsa har samma fason som en liten potatis. Och den är alldeles prickig av fräknar. Hon hade en blå klänning och skor som var precis dubbelt så långa som hennes fötter. Annika, titta, det sitter en liten apa på hennes axel. Tommy och Annika blev väldigt förvånade. Hej på er! Vad heter ni? Jag heter Tommy. Och jag heter Annika. Jag heter Pippi Långstrump och det här är Herr Nilsson. Varför har du en häst på verandan? Ja, i köket skulle han nog bara vara i vägen och i salongen trivs han inte.
Bor du här alldeles ensam? Nej, inte jag ensam. Hästen och herr Nilsson bor ju också här. Har du ingen mamma eller pappa här? Nej, inte det minsta. Min mamma är en ängel i himlen och min pappa är en kung på en södra havsö. Vem säger då åt dig när du ska gå och lägga dig? Det gör jag själv. Först säger jag åt mig helt vänligt och lyder jag inte då, då säger jag åt mig en gång till på skarpen. Och lyder jag inte då, ja då vankas det smörj. Oh. Nej, ska ni inte komma med in? Jag ska bara lyfta ner hästen. Men inte kan man väl bära en häst? Jo, jag kan det. Jag är världens starkaste flicka. Det här blir nog en rolig dag. Ja, det blir det. Tommy och Annika hade äntligen hittat sin lekkamrat.
En kväll kom det två luffare till den lilla staden. De var ute för att se om de kunde hitta något att knycka. De hade aldrig hört talas om Pippi. När de kom fram till Villa Villekulla såg de att det lyste i fönstren och de bestämde sig för att undersöka huset mer. Den kvällen satt Pippi på golvet och räknade alla sina guldpengar. Kom in eller stå kvar, vilket ni behagar. Är du ensam hemma? Ingalunda. Herr Nilsson är också hemma. Ja, vi kom bara för att fråga vad klockan är. Stora, starka karar som inte vet vad klockan är. Vad har ni fått för uppfostran? Klockan är en liten rund manik som säger tick-tack och går men aldrig kommer till dörren. Har ni fler gåtor så fram med dem bara. Luffarna gick ut och tänkte att de kunde komma tillbaka där både Pippi och herr Nilsson hade somnat. Men de sa ingenting till Pippi. Jag begär inte att ni ska säga tack, men ni kan ju gärna säga tick. Har ni inget vanligt klockvett? Såg du så mycket guldpengar? Ja, när flickungen och den där herr Nilsson har somnat, då smyger vi in och tar alla pengarna. Tjuvarna satte sig under en ek i trädgården och väntade på att Pippi och herr Nilsson skulle gå och lägga sig. Till slut släcktes även ljusen i Villa Villekulla. Tjuvarna smög sig fram till dörren för att bryta upp den. Den ena av dem kände på handtaget. Dörren är ju öppen, vet jag. Så mycket bättre för oss. De tände ficklamporna och smög sig in i huset. Ljuset föll på Pippis säng. Till sin häpnad såg de ingenting annat än ett par fötter som vilade på huvudkudden. Det där måste vara flickungen. Och hon sover nog ordentligt. Men vad är den där Nilsson, tror du? Herr Nilsson, om jag får be. Herr Nilsson ligger i den lilla gröna docksängen. Du,
Herr Nilsson är en apa. Ja, vad trodde du att han var? En gräsklippningsmaskin? Är inte din mamma eller pappa hemma? Nej, de är borta. Långt borta. Lilla flickan, kom fram. Vi vill prata med dig. Nej, jag sover, ser ni väl. Är det fråga om gåtor nu igen, så fråga på. Ja, vad har du till exempel alla guldpengarna? De ligger i kappsäcken på skåpet där borta. Jag hoppas att du inte har något emot att vi tar dem. Nej, och jag hoppas att ni inte har något emot att jag tar tillbaks dem. Sluta skämta nu. Skämta mig hit och skämta mig dit. Snälla du, vi menar inget illa. Nej, vi var bara så hungriga. Och vi har inga pengar. Just som tjuvarna skulle ge sig av kom Pippi springa. Vänta! Här får ni varsin guldpeng så ni kan köpa något att äta. Tack, flicka lilla. Pippi stängde dörren till Villa Villekulla. Hon tittade upp mot stjärnhimlen genom fönstret och suckade.
Pippi hade nyss träffat sina nya vänner, Tommy och Annika. Och de hade följt med Pippi in i köket för att äta pannkakor. Pippi började med att blanda smeten. Tommy och Annika tittade nyfiket på. Jag har alltid hört att äggula ska vara bra för håret. Ni ska få se att det kommer att växa så att det knakar. Nej. I Brasilien går förresten alla människor omkring med ägg i håret. Men så finns det inga flintskalliga där heller. Är det sant? Det var bara en gång som en gubbe var så tokig att han åt upp sina ägg istället för att smörja dem i håret. Nej. Och han blev flintskallig. Så när han visade sig på gatorna, då blev det sån uppståndelse att polisen fick rycka ut. Pippi vispade så att det stänkte på väggarna. Sedan hällde hon smeten i stekpannan.
Det här var den godaste pannkakan jag har ätit.